Darf ich eine Frage? Heißt? Ah, komm her. Hey da. Men det tog lite tid. Det tog typ att jag riktigt det. Det tog en timme sen, så det tog en timme. Ja, det går det. Det går 2 timmar. Ja, det tog lite tid. Det gör det. Köper vi en glas så går vi bara där nu. Ja, vi köper så en glas. Ja, visst, vi gör det. Jag bara kan. Ja, vi slår på stort. Ja. Får jag fälla ihop den där då? Okay. Då har jag väska. Det är polis motorcykel. Ja, kör vi vid lösta.